skaparen blir givet missnöjd, rädd och så bitter. Varför måste jag förstå min trövelse? Varför måste jag lida som i helvetet av min likgiltighet? Om du har en avsikt med mitt lidande så tala om den för mig. Då ska jag bära min plåga utan att klaga. Jag är stark. Du har gjort mig så förfärligt stark. Både i kroppen och i själen. Men du ger mig ingen uppgift för min styrka. Ge mig en mening med mitt liv. Och jag ska bli din lydiga tjänarinna. Yeah.
skulle betyda mycket för oss båda. När du talar om att resa så vill jag ju så gärna säga ja. Vad tänker du på, Andreas? Jag vill säga att vi kan tala med Elis. Han kan låna oss pengar. Men på samma gång så växer du upp en väg. Jag kan inte tala. Jag kan inte visa att jag är glad. Jag ser ju ditt ansikte. Jag vet ju att du är du. Men jag når dig. Det förstår jag menar. Jag förstår hur du menar. Jag förstår mycket bra, Andreas. Jag är utanför den här vägen. Det är jag själv som har ställt mig utanför. Men som har flytt som något så. Till slut ser man så långt bort. Jag förstår, Andreas. Jag förstår hur underligt det är. Ja, jag är underligt. Jag vill ju vara varm och öm och levande. Jag vill bryta upp. Men du vet hur det är, sant? Jag som inte rätt, man. Man vill röra sig. Man vet hur man ska göra, men man kan inte. Benen är omöjliga. Armarna fångar som en hjärn. Man vill tala, men man kan inte. Jag är så rädd att bli förutmjuk. Det är ett evigt elände. Jag har tagit emot förutmjukelsen och de har gått in i mig. Där har de stannat. Förstår du? Jag menar, förstår du? Jag förstår hur du menar. Jag förstår det. Det är ohyggligt att inte vara lyckad. När alla människor anser sig ha rätt att bestämma över mig. Deras välvilliga förakt. Den där korta lusten att trampa på någonting levande. Dansen i en långa rad. Och först går den stränga herren med lio och timglas.